Mesut Özil, VM-vinnare, assistkung i både Bundesliga, La Liga och Premier League. Han har blivit utsedd till Tysklands bästa spelare 5 gånger, fler än någon annan. Idag är den offensiva mittfältaren 32 år gammal och inte ens registrerad i Arsenals trupper för varken Premier League eller Europa League. Det senaste hos tysken är att han följer laget från tv-soffan och live-tweetar matcherna för sina 25 miljoner följare. Sällan har vi skådat något liknande. En spelare som tjänar 17 miljoner kronor i månaden och är totalt utfryst i sin klubb. Men hur kom det att bli så? Vad hände med Mesut Özil? Mesut Özil föddes i Gelsenkirchen den 15 oktober 1988. Han växte upp i ett religiöst hushåll, något som han tagit med sig även till vuxen ålder och något som har betytt mycket för tyskan. Hans uppväxt var präglad av fattigdom och tidigt förstod han att fotbollen kunde bli hans utväg från detta. Idag är han känd för sin fina bollkontroll och sitt snabba beslutsfattande på planen och mycket av det lärde han sig på den lokala fotbollsplanen som även mer känd som Apburen. Mesut Özil spelade under sina ungdomsår i flertalet lokala klubbar innan han år 2000 flyttade till Rot-Weiss-Essen, en klubb han skulle bli kvar i 5 år, innan han 2005 då flyttade över till Schalke 04s ungdomssektion. Det var också i Schalke han skulle ta sina första steg in i seniorfotbollen när han debuterade för klubben i den tyska ligacupen som mer eller mindre fungerade på den tiden som en försäsongsturnering. Han gjorde snabbt avtryck för klubben och spåddes bli nästa tyska världsstjärna, men allt skulle inte vara en dans på rosor då han tackade nej till ett kontraktsförslag och påstod att det undervärderade honom. Något som såklart inte uppskattades hos klubbledningen och snart blev situationen så ohållbar att han i januari 2008 flyttade till Bundesliga-konkurrenten Werder Bremen. Och det var i Bremen det riktiga genombrottet skulle komma. Efter en halv okej första säsong i klubben skulle han verkligen visa vad han gick för säsongen 08-09 då han stod för 3 mål och hela 15 assist. Han blev en bärande spelare för det Werder Bremen som samma säsong vann tyska cupen och tog sig till finalen i UEFA-cupen. Den kommande säsongen skulle det bli ännu bättre för Mesut Özil som efter halva säsongen utsågs till höstens bästa spelare i Bundesliga. Han glänste både i ligan och i tyska landslaget som han hunnit debutera för och efter flera starka insatser i VM i Sydafrika 2010 där han bland annat toppade assistligan var det klart att det fanns många ögon på honom. Flera av världens största klubbar ryktades dra i den nu 21-åriga Mesut Özil, men det skulle bli Real Madrid som drog det längsta strået. Och den 17 augusti 2010 presenterades han för klubben. Kostnaden ryktades vara på 150 miljoner kronor och när han värvades stoltserade han med att när budet från Real Madrid kom var det aldrig någon tvekan. Om vi är ärliga tackar man aldrig nej till denna klubben. Men om du trodde att flytten till en av Europas giganter skulle få Mesut Özil att sakta ner så har du fel. Och även om han värvades som backup-spelare till Kaká skulle han snabbt få upp farten då brasilianaren drogs med skadeproblem och behövde opereras. I sin CL-debut slog han till med en assist till Gonzalo Higuaín och i båda sina första starter på hemmastadion Santiago Bernabéu gick han av till stående ovationer. Han fortsatte imponera hos marängerna och när säsongen skulle summeras stod han på 25 assist och toppade både assistligan i La Liga och Champions League. Dessutom hade han bärgat sin andra titel i karriären när Real Madrid vann Copa del Rey. Säsongen efter gav José Mourinho honom nummer 10 och visade att Mesut var hans playmaker. Och han skulle fortsätta på det inslagna temat. Återigen blev han Spaniens assistkung när Real Madrid vann ligan med rekordhöga 100 poäng. Under hans tredje säsong i Real Madrid skulle han för tredje året i rad toppa assistligan. Vilket betyder att han stått för 80 assist i den vita tröjan under sin tid i Madrid. Men säsongen skulle bli en besvikelse när laget endast vann spanska supercupen och José Mourinho, som gett stort förtroende till tysken, lämnade klubben. In kom istället Carlo Ancelotti och där skulle det aldrig klicka mellan Mesut Özil och italienaren. Och på sommarfönstret 2013 sista dag skulle bomben slå ner. Mesut Özil presenterades av Arsenal och med en ryktad övergångssumma på 500 miljoner kronor blev han även Londonklubbens dyraste värvning genom tiderna. Detta var inte nyheter som togs väl emot i Madrid. Supportarna var rasande och kunde inte förstå varför klubben skulle göra sig av med en av sina bästa spelare. Senare under hösten fick det även storstjärna Cristiano Ronaldo att konstatera: "Jag är arg. Özils flytt är dåliga nyheter för mig och jag förstår inte hur vi kan göra oss av med honom." Carlo Ancelotti försvarade försäljningen med att han tyckte laget var bättre balanserat med Angel Di Maria och med värvningen av Gareth Bale fanns det inte plats för Mesut Özil.
medan Mesut beskriver att han inte kände förtroende från tränarstaben och därför valde att lämna när Arsenal la budet. Förtroende kände han dock från Arsene Wenger som direkt skulle ge honom en plats i startelvan. Och det verkade betala av sig snabbt då han hade en stark inledning i London. Men efter ett tag kunde man se att Premier League var något nytt för honom. Han lyckades inte nå upp till de magiska nivåerna under sin första säsong i England som han visat i Spanien. Men säsongen skulle ändå avrundas på ett bra sätt då han var med och bröt Arsenals 9 år långa trofétorka när man vann 2014 års FA Cup. Och det var en bra avslutning att gå in med till det stundade VM:et i Brasilien. Ett mästerskap som Tyskland tog sig till efter att Mesut Özil toppat skytteligan i kvalet. Han startade i samtliga matcher för Tyskland i mästerskapet och var bland annat direkt avgörande i åttondelsfinalen med sitt mål i den 119:e minuten mot Algeriet. Tyskland och Mesut Özil skulle gå och vinna hela mästerskapet. För Mesut Özils del var han även den spelaren som skapade näst flest chanser i turneringen, endast efter Lionel Messi. Väl tillbaka i Arsenal skulle det bli en trofé till när laget återigen tog hem FA-cupen. Men man kunde se att Mesut Özil hade mer att ge och för säsongen efter skulle engelsmännen verkligen få uppleva det. Mesut Özil hittade helt rätt och var instrumental i Arsenals rörliga offensiv. Han assisterade till 19 mål vilket endast var ett färre än Thierry Henrys Premier League-rekord på 20 stycken. Detta resulterade i en andra plats i Premier League bakom skrälllaget Leicester City och placeringen var Arsenals bästa på 11 år. Efter det har han inte riktigt hittat de nivåerna i den röda tröjan igen. Han spelade hem en till FA Cup 2017 och när hans kontrakt var inne på sitt sista år var tyskens framtid osäker. Han led av skadeproblem och hade problem att hitta formen. Men sedan vände det något efter en tid av starka prestationer blev det en förlängning av kontraktet till 2021. Med det ryktades han mer än dubbla sin lön och tjäna hela 17 miljoner kronor i månaden, vilket betyder att han var Arsenals högst betalda spelare någonsin. Han kunde nu se fram emot en VM-sommar där han och Tyskland gick in som regerande mästare, men allt var inte helt lugnt i båten. Bara månader tidigare hade Özil och Gündogan båda fotograferats med den turkiska presidenten Erdogan. Det skapade splittringar inom landslaget och förbundet då fotot sågs som ett form av stöd till Erdogan inför det stundande valet i Turkiet. Men offentligt tystade förbundet ner det hela och valde att fokusera på det kommande mästerskapet där vi som alla vet att det inte skulle bli en rolig sommar för Tyskland som kraschade ur gruppspelet. Efter misslyckandet gick Özil ut och försvarade sitt foto med Erdogan och menade att det endast var ett sätt att visa respekt för det högsta ämbetet i hans familjs land. Dessutom hävdade han att det hela hade blåst upp till orimliga nivåer på grund av hans invandrarbakgrund. Och med det valde han att tacka för sig i landslaget. Där pensioneringen var en protest mot vad han beskrev som den rasism som fanns inom det tyska förbundet. När han kom tillbaka till Arsenal var det ett nytt lag. Arsene Wenger hade lämnat klubben efter väldigt många år och Unai Emery kom in och spanjoren gjorde Özil till vicekapten direkt. Under den nya tränaren inledde han bra och i sin första match med kaptensbindeln mot Leicester stod han för 1 mål och 2 assist i 3-1-vinsten. Men vinden skulle vända och efter en rad svagare insatser valde Emery att inte bara bänka med sig utan även peta honom för flera matchtrupper. Dessutom började ryktet som att det hade skurit sig mellan Messi och Unai och vad brukar man säga, ingen rök utan eld. Dock blev det ingen flytt i januari 2019 som många förväntade sig utan han blev kvar i Arsenal. Dock så skulle han och Emery inte hitta rätt och det hela kulminerade i att Özil enligt rykten då ska öppet berätta om sin frustration med Emery efter Europa League-finalförlusten mot Chelsea. Vidare skulle det inte bli mycket bättre fram till att Unai Emery fick lämna klubben och Fredrik Ljungberg klev in som tillfällig manager. Då gjorde han ett exempel av Özil och satte direkt in honom i startelvan igen, men Ljungberg var inte långvarig utan Mikel Arteta kom in som permanent huvudtränare. Under Arteta har inte Özil hittat rätt. Artetas mer cyniska Arsenal passar inte honom. Under Wenger låg styrkorna i offensiven och det fanns många spelare i fria roller runt honom, medan med Arteta är det mycket mer låst. Han får inte samma hjälp från sina defensiva mittfältare på samma sätt som i Wengers mer dynamiska mittfält, men samtidigt ska man inte skylla allt på Arteta. Mesut Özil har inte tagit sina chanser, han ser ofta låg ut och det hjälper inte att han inte längre bidrar med mål och assist. Allt detta resulterade i att han inte registrerades i varken Premier League eller Europa League-truppen inför årets säsong, vilket betyder att han endast kan
kan spela med U23-truppen just nu. Men det finns det som hävdar att det finns andra än sportsliga anledningar till hans petning, och här leder till en tweet i december förra året där han riktade kritik mot den kinesiska regeringens behandling av minoriteten uigurer, vilket är muslimer som man främst hittar i västra Kina då. Och att den här petningen handlar om att Kina idag är en sådan stor och viktig marknad för samtliga toppklubbar att inte ha råd att låta en kritiker som Mesut Özil spela. Men det hela är omöjligt att avgöra idag. Och på tal om idag så följer numera Mesut Özil laget från tv-soffan där han har börjat live-tweeta matcherna med både den ena och den andra lustiga kommentaren. Ett spektakel som ingen väntade sig för ett par år sedan, och även om Mesut Özil själv säger att han gör allt för att vinna tillbaka sin plats i laget är det svårt att tänka sig att han har en framtid i Arsenal. Tack så jättemycket för att ni har tittat på den här videon om Mesut Özil. Denna är lite lik den videon jag gjorde om Mario Götze för några månader sedan, och jag hoppas att ni uppskattar den på samma sätt som ni verkade uppskatta den. Lämna gärna en kommentar om ni vill se mer liknande videor som denna och vilka spelare eller vilka tränare eller klubbar ni hade velat se det om. Och glöm inte då att gilla den här videon, kommentera vad ni tyckte om den, prenumerera på kanalen och sätt på notifikationer för att aldrig missa en video, så ses vi i en ny video snart igen. Hej då!